4172 eller 5242, en klotformad ballong innehåller 5,0 liter av gasen helium. Vilken radie har ballongen? Så om vi tittar på volym på en klot är det 4 multiplicerat med radien upphöjt till 3 multiplicerat med pi dividerat med 3. Om vi räknar ut radien då, så multiplicerar vi båda led med 3. Sen dividerar vi med 4. Så multiplicerar vi rad med 3 och dividerar med 4. Så den här blir 1, den här blir 1. Och vi kan också dividera med pi. Så kan vi också dividera med pi, båda led. Så den här blir 1. Så har vi radien upphöjt till 3 är lika med 3v dividerat med 4pi. Och sen tar vi tredje roten ur. Tredje roten ur. Så de tar varandra, så har vi r är lika med tredje roten ur 3v dividerat med 4pi. Så den säger volymen är, vad säger den? 5,0 liter. Och det är samma sak som 5000,0 milliliter. Och det är exakt samma som 5000,0 kubikcentimeter. Kubikcentimeter. Så om vi sätter in volymen då, så har vi radien är lika med tredje roten ur 3 multiplicerat med 5000 dividerat med 4pi. Och den här vill jag att jag ska visa min miniräknarskärm så att ni ser hur jag gör. Okej, vi kan börja med tredje roten ur. Så antingen ni gör på det här sättet, shift. Och sen den pilen som sätter in uppåt. Så ser ni att, jag glömde en. Det ska vara 3 där först. Så. Och sen skriver jag gärna den i parentes. Så. 3. Jag kan skriva 15 000 då naturligtvis. 3 gånger 5 000, 13 000. Eller ni kan skriva som det är. Sen dividerar med 4 och sen shift xp, så 4p där, så får jag 10,6. Radien är cirka 10,6,6 centimeter. Vill ni inte göra på det sättet jag gör det, så skriver jag en gång till här. V är lika med 4 multiplicerat med radien upphöjt till 3 multiplicerat med pi dividerat med 3. Och då skriver ni volym direkt 5000 är lika med 4 multiplicerat med radien upphöjt till 3 multiplicerat med pi dividerat med 3. Så multiplicerar med 3 där, multiplicerar med 3, så får vi 15 000 är lika med, den här blir 0, så har vi bara 4pi kvar. Multiplicerar med 3, r upphöjt till 3. Sen dividerar ni det med 4pi. 4pi. Så har vi, den här blir 1. Så radien upphöjt till 3 är lika med 15 000. Dividerar med 4pi. Sen tar ni tredje roten ur 15 000 där. Så har ni radien. Exakt samma som vi har gjort här. Så får vi cirka 10,6 centimeter. Så.